Idag har jag intervjuat författaren och journalisten Lena Andersson. Hon har på senare år intresserat sig väldigt mycket för just mordet på Olof Palme. Och inte minst om hur mordet gick till. Någonting som jag har pratat om i flera videos är det så kallade mötesscenariot som författaren och journalisten Gunnar Wall var tidig med att skriva om i sina böcker. Och det är något som intresserar Lena Andersson väldigt mycket också. Därför har jag valt att fokusera den här intervjun på just det så kallade mötesscenariot. Som helt enkelt kretsar kring ett samtal som tycks ha funnits mellan gärningsmannen och makarna Palme. Det sker precis inom skotten. Och detta styrks av de bästa vittnesbeskrivningar från utredningen. Innan intervjun drar igång så vill jag bara säga att det här är det enda jag gör just nu. YouTube-kanalen alltså. Jag är en arbetslös journalist just nu. Jag spelar in där. Och jag har inga intäkter. Förutom några hundralappar från kanalen. Så vill man bidra med en swish för uppskattning till det jobb jag gör om Palmemordet och annat, så får man gärna skicka en swish till mitt nummer här. Med valfri slant. 1 krona, 10 kronor, 50 kronor. Oavsett, nu kör vi. Så att, men sen var det då 25-årsdagen och då hade Sveriges Radio ett långt, en hel eftermiddag med om Palmemordet, 25 år. Och bland annat en intervju med Lisbeth Palme som Helena Groll gjorde. Och den var så fascinerande, för det hände någonting med Lisbeth när hon fick frågor om mordet. Och hon blev alldeles stel. För det handlade ju om Palmes liv och gärning och sånt. Men så fick hon frågor om mordet och förmodligen hade hon bett att få slippa det. Men hon fick det ändå. Och hon blev alldeles stel och konstig. Och efter 25 år behöver man liksom inte ha ett trauma så där, tror jag. Jag tänkte att så här låter man när man inte kan riktigt berätta hur det gick till. Eller vad som hände, att man måste dölja någonting eller vill dölja någonting. Då gick jag och köpte Gunnars bok. För jag minns det där han hade skrivit då och skaffade den. Och sen skrev jag en artikel om, eller en essä, vad man ska kalla det, uppsats. Om detta som ett slags kunskapsteoretiskt problem. Om Lisbeth har rätt så har alla vittnen fel. Och det räcker att ett vittne har rätt av de här centrala vittnena. Så har hon inte rätt. Så jag blev intresserad av det som ett intellektuellt dilemma. Mm. Och just också hennes beteende redan från början. Mm. Hur hon hade vägrat bli inspelad. Det är också motstridigt till att hjälpa till. Ställ inte upp någon rekonstruktion. Det är obegripligt. Om man verkligen vill. Om man vill att den här människan ska fångas in och ställas inför rätta och ställas till ansvar, så är det ett ologiskt beteende. Ja. Hur nedbruten man än är. Så att någonting fel är det med det. Och jag har sen noterat det här när jag har sett filmer, för jag menar ju att fiktion är ju en ganska bra källa till, för att förstå verkligheten. Så att när man ser fiktion om såna här liknande saker så kan man ju se när människor inte vill delta. Eller de beter sig på vissa sätt som liknar det här beteendet. Så är det för att de helt enkelt inte kan delta. De kan inte berätta som det ligger till, och man vill inte ljuga och då vill man hellre låta bli. Alltså hon betedde sig ju faktiskt tidigt som någon som om hon kände sig anklagad för någonting och försvarade sina egna rättigheter. Alltså hon skulle ha den med sig, hon skulle inte säga det där om det inte var de här villkoren. Och när beter man sig så? Jo, men det är när man har något att dölja. Så att man kommer inte ifrån det. Att det är hemskt, att säga det. Och nu är hon död också. Men det kan inte hjälpas. För det är någonting så mystiskt med detta. Och fel och ologiskt. Vad tror du är orsaken till att hon inte vill säga det som... Ja, eller att hon håller inne med någonting då? Vad kan det vara? Ja, alltså hon har inte ens kunnat berätta vad som hände på mordplatsen. Alltså det var ju, i alla år trodde man, inklusive jag, att någon hoppade fram bakom bara sådär helt apropå. Olof Palme visste ingenting och så var han död. Sen när man närläsa vittnesmålen så ser man att detta kan inte stämma.
Så att, ja, vad ska jag tro att det beror på? Att antingen att hon är tillsagd av någon, eller att hon förstår att det här går inte att säga av något skäl. Och det behöver inte ens vara en korrekt slutledning hon gör. Hon kan förstå att det här är krafter som man inte går emot. Hon kan inse att de har saker på Olof Palme som inte går att, som inte ska komma fram. Alltså det tål inte publicitet. Att de kan förgöra honom om de vill, hans rykte. Och det behöver inte heller vara korrekt. Det räcker att de har den makten. De kan ha något foto på honom eller vad som helst. Alltså, det räcker att hon misstänker att det är tillräckligt obehagligt för att det inte ska vara värt det. På tal om vittnen då, ska vi prata lite om de här vittnena som strider med hennes egna hennes version. Jag tänker Anders Björkman som går närmast bakom och Anders Delsborn, taxichauffören som sitter med rödljus. För där någonstans, det är där det här så kallade mötesscenariot grundar sig. Och det tycker jag har förstått att du är väldigt intresserad av just det. Och det är jag är också där, det är liksom den, jag landar alltid där, vad jag än tror och vem som än var gärningsmannen så kan jag inte släppa att det var tre personer som såg ut att vara ett sällskap, samtalade och tittade på varandra. Medan Lisbeth säger att de märkte ingenting, plötsligt så är det någon bakom som skjuter dem och det var nästan inga andra på den gatan och han gick precis bakom. Medans vittnesmålen säger att det ser ut som att det är ett sällskap. Kan vi röra oss där lite och prata om dem? Ja, det är ju Björkman då bakom precis som är oerhört bra vittne. Som ju går väldigt nära och som är säker på sin sak när det gäller just det här. Det är ett sällskap. De ser ut att småprata och ha trevligt. Rätt vad det är. Skjuter en och försvinner. Bort. Detta har han hållit fast vid hela tiden. Han var ju förhörd så sent som 2019 såg jag. Och förstärker närmast det här intrycket. Nu är det så lång tid tillbaka så att han minns väl snarare sitt minne kanske. Han är förhörd i början också. Ja, han är förhörd omedelbart. Ja, precis. Så jag tycker så 2019. Ja, men så han är också förhörd 2019. Ja, precis. Men så att de som tittar vet att han är på ett från samma natt. Han är förhörd verkligen direkt. Och det här med... han har ju såna här förnimmelser. Han förnimmer ju bara. Han vet ju inte att det ska hända någonting. Han ser ju... Han har ingen anledning att lägga det här på minnet. Eller att notera det som händer framför honom. Men han ser ju, han minns ju sen att han tänker att det är en kvinna i mitten. Bara det är ju så intressant. För har man tänkt en sån tanke, den kan man liksom inte hitta på. Den kan man inte fabricera efteråt, utan den har han tänkt. Där går en man som håller om en kvinna och mannen är mördaren och Palme är kvinnan då som har en arm om halsen, eller axlarna. Just då. Så där som man blir, när man håller om någon så här. Och det är väl då för att ta stöd helt enkelt när han ska, antingen för att leda honom in på tunnelgatan eller tala förtroligt med honom, det kan vi inte veta vad det handlar om, men han tänker så och de går, och jag menar redan där har ju det, den officiella versionen fallit. Ja. Och han ser dem också snedda in framför honom från trottoarkanten. Just det. Och det är väl möjligen där då Delsborn har sett dem. I trottoarkanten. Här är det ju, det här är ju inte lätt att få ihop det här pusslet riktigt. Men något är det som har hänt där. Och det finns 40 sekunder att spela på. Det vet vi ju från Faustis vittnesmål. Just det. Så. Det Björkman ser också väldigt väl huvudbonaden. Som han är säker på gärningsmannen. Ritaren. Man kan också sluta sig till att han är ganska kall och kylig i gärningsmannen. Eftersom han vet att han har någon 57 meter bakom. Och ändå klarar av att genomföra det här. Och lämna utan att få sitt ansikte exponerat.
Nej, precis. Ingen, inte ett enda vittne av de 20-tal som ser har sett ansiktet. Nej, det är skickligt, tyvärr. Ja. Och allt går väldigt smidigt till och det är inga skrik. Ja, precis. Det är ingen så här någon Christer Pettersson person som står och sparkar och... Nej, utan han bara lugnt, de går i sällskap, han gör sitt jobb, så försvinner han. Men jag har ju ägnat, alltså jag undrar ju väldigt mycket, tänker mycket på vad var det som hände de där sekunderna? Vad sas, alltså vad pratar de om? Vart skulle de? Om vi flyttar hur kunde han få komma så nära Olof Palme? Mm. Vi flyttar oss till vittnet Delsborn som är taxichaufför, och han står precis, han är väldigt nära och ser samma sak, jag beskriver nästan exakt samma sak som Björkman. Tre personer som står och samtalar, och han säger till mig att de är vända mot varandra. Så gärningsmannen och Palme och Lisbeth, de tittar på varandra. Som att de står stilla och pratar verkligen. Just det. Så att, det måste ju inte vara gärningsmannen. Nej, det måste det inte vara. Precis. Han har ju fel på huvudbonaden, men det kan man ju, han kan ju ha förväxlat Palmes huvudbonad med gärningsmannen. Han hade ju en ryssmössa, vad jag tror var. Som du säger, vi vet ju inte. Det måste inte vara mördaren som står och pratar där. Nej. Men han kan ansluta på något sätt, men då börjar de bli många. Så detta vet vi inte. Och det är det här jag grubblar mycket över. Vad egentligen vad som hände på den här trottoaren. Och det hade varit så intressant att få veta det. Det hade varit så svaret spännande. Svaret kan ligga där. Det är liksom, för att om inte det var gärningsmannen, då är det, den personen har inte gjort sig till känna. Så det är ju någonting. Nej, då är det något i staten. Då måste det ha nästan med modet att göra. Eller det måste det i och för sig inte ha heller. Som du var inne på det här med att, tror jag, det kan ju vara något känsligt utbyte. För det tänker jag, om det är ett möte. Han är ju Sveriges kändaste person. Han kan veta att han kan vara avlyssnad. Det kan ju inte han veta om man pratar telefon. Och han har låtit sina vakter. Livvakter kan ju inte vara med på ett hemligt möte. För då hör ju dem. Så att han går på bio och sen så kanske han har bestämt innan då. Det här är bara en hypotes som jag har. Och att det är också anledningen att de korsar gatan. För de ska möta personen där då. Och så möter de personen i förtroende. Och det skulle förklara varför de ser ut att ha det trevligt att prata. Det är någon som Palme litar på. Mm. Och sen kan lura in i en fälla. Eller någonting händer där. Just när de står och pratar med personen. Antingen om mördaren. Antingen är med på den här personen som står och pratar med dem. Eller så kommer mördaren från ingenstans. Och det är vårt känsligt möte. Men någonting. Antingen, ja, det är någonting måste vara som inte. Ja, någonting händer ju där. Men vi, som Gunnar Wall brukar påpeka. Så måste ju inte mötet vara exakt där. Alltså han kan ju vara på väg mot ett möte också. Ja, det kan ju vara. Ja, just det. Som någon vet om då. Eller. Sen är jag ju ganska intresserad av den här Bjarne Moelvs artiklar som han har skrivit. Han skrev redan 1987. Ett år efter mordet bara. På DN Debatt. Då hade han allting klart för sig. Alltså sina källor klara och allting. Han var, alltså Bjarne Moelv finns i livet. Han är nu gammal, men han var en journalist. Och med mycket försänkningar i vänster, extrem vänster. Och han hade ju källor då som han skrev om idén. Den här har väl varit publicerad på Facebooks Palmerummet, tror jag, den här artikeln. Var där jag hittade den. Men det är väl värt att läsa. Han skrev två artiklar om detta. Att det var alltså en övning som ägde rum den här. Var det inte du som intervjuade Engström? Vad tänkte jag på? Ja, just det. Alltså att det var en vad heter det, militär... Ja, någon slags... Ja, försvarsövning. Liksom, just det. Ja. Nej, jag vet inte. Ja, precis. Mm. Ja, men det var redan 1987 alltså uppe på bordet. Och att hur det här gick till och att det var... Någon som, det var inte meningen att han skulle mördas, men att i hastigt mod så, någonting hände där. Och, just det, ja precis, Erik Engström. Ja, han har tagit upp det här, ja. Just det, jo. Mycket intressant. Ja, visst, jag tycker det är lite långsamt kanske, men å andra sidan, ja visst.
Problemet är att det inte går att belägga det. Alltså det är ju ingen som kommer att bekräfta det. Så jag har ju hållit, mig mer till de här, ja, de här små sakerna, alltså mordplatsen. Precis. Att man kan konstatera att det här står inte rätt till. Sen får andra ta vid. Man kan bevisa att vi inte har rätt uppfattning om, ja, att vi inte har fått rätt information helt enkelt. Ja. Precis, det enda vi har det är ju vittnena. Och de, ja, vittnena som ser mest säger det som vi precis gick igenom här. Och de har aldrig tagit tillbaka det på något sätt. Eller sagt nej förresten jag såg nog fel eller sådär. Och under rättegångarna, och, alltså det är ingen åklagare, ingen som ställer några frågor. Inte ens försvarsadvokaten konstigt nog. Och ställer frågor om det här samtalet. Att de, liksom det är som att det ignoreras från alla håll. Det är centralt att de pratar med mördaren. Ja, så stod där. Alltså i rättegången mot Pettersson då, Christer Pettersson, ja, så frågar de ju dels på en, alltså de börjar ju fråga honom vad som händer efter det samtalet. Han får inte ens berätta om det. Nej. För det missgynnar ju båda sidorna av någon anledning. Det är, ja, väldigt konstigt. Ja. Det är någon juridisk underlighet som jag inte förstår mig på där. Men han verkar ju godta det och bara berätta bara då vad han ser från det att det blir grönt ljus. Ja, det är ju lite synd. Man hade ju nästan hoppats att han har tagit upp det själv. Att, men vänta, ska ni inte fråga om det här att de pratar med varandra? Om han, ja. Men det är klart, han svarar ju på åklagarens frågor. Det är ju, ja, det. Han ska, ja, inte sitta där själv. Och... Nej, exakt så. Så är det ju. Och sen om vi tar vad de här två vittnena, Delsborn och Björkman, säger om utseendet. Ja, Björkman säger en upprullad stickarmössa. Och går hem och ritar den. Den finns i utredningen. Och sen har vi ju Inge Morelius som sitter i bilen och som iakttar mördaren längst. Han sitter ju och sitter på honom, enligt honom, upp till flera minuter. Han väntar på sina vänner som är ute och tar ut pengar då. Och han använder uttrycket Jack Nicholson-mössa. Mm. Så att, Björkman säger inte det, men han ritar ju den och det är ju, ja, det är ju sån. Så då har vi också där vittne som är närmast säger upprullad stickarmössa, och den som observerar längst, som var, ja, nyckelvittnet för Pettersson rättegången, säger Jack Nicholson-mössa. Och det tycker jag har sagt innan i andra videos som jag gjort, att det är så specifikt. När man kan relatera det till någonting, man kan liksom säga, ja, men det är som man kan peka på, det var en sån, jag känner igen det för att jag har sett den filmen och då tänkte jag på den. Ja, ja. Det tycker jag är väldigt starkt. Ja, det är det. Och ingen säger keps. Ingen säger keps. Inget vittne säger keps. Och de har honom, många har honom också i siluett så att man skulle tydligt se en keps, en skärm. Och så att, och ja, ingen exakt, säger heller. Exakt. Det är väldigt, det blir ju sån, speciellt på sidan så att det går fram. Precis, och ingen säger heller att han har en handledsväska. Ingen, just det, ingen keps på motplatsen, ingen handledsväska, säger inget. Om det är någon som har, för det har ju tyvärr många journalister som har rapporterat, har tagit Pettersson på orden där och missförstått allt, så att det går runt, det är ju det som är problemet, alltså, när man inte påläst att det florerar fel. Det blir ungefärligt och det går inte. Det kan inte vara ungefärligt. Antingen är det upprullad mössa eller så är det ingen mössa. Men absolut ingen keps. Det enda som säger att det skulle kunna vara en keps, det är ju Jeppsson som ser den springa mannen. Men det är inte på motplats. Vi kan ju inte ens veta om det är gärningsmannen. Så att låt oss konstatera. Och uppe på David Bagares gata, det andra viktigaste vittnet för Pettersson för att peka ut Skandiamannen. Det är ju väskan där. Men det är ingen keps. Det är väska. Så att han liksom, Jeppsson säger kan ha varit en keps. Men han nämner ingen väska. Och där uppe på David Bagares gata säger vittnet Nieminen en väska, men ingenting. Och så ingenting på huvudet. Så att det är liksom, det är inget vittne som har kunnat beskriva hela utrustningen så att säga. Utan det är bara små fragment som han har plockat ihop och gjort det till. Alltså han, Pettersson då. Ja, man kan inte plocka ihop på det sättet. Det blir helt fel. Men det, han fick det att låta som att vittnena hade sagt keps och väska på grund av att man sa det uppe på åsen. Men på mordplatsen har det inte setts. Då kanske vi ska komma in på Lars Borgnäs senaste teori. Sällskap av en mördare. Något sånt. Tyvärr fick den ju ingen uppmärksamhet på grund av att det här med veckans blott kom ju precis. Och det var ju tråkigt. Men där har han ju ganska kontroversiella. Han har ändrat sig. Han har
tror mera numera att det är mycket möjligt att det var Engström som sprang upp på trapporna. Det är Engström som Jeppsson ser, det är Engström som Vittnen Demen säger på David Bogarts gata. Men mördaren sprang någon annanstans. Mm. Vad tror du om det? Ja, det där är väldigt intressant. Jag hade inte hört det förrän den tanken, förrän Borgnäs lanserade den. Att han springer, han tror att han springer vänster på Luntmakargatan. Ja, alltså norrut. Jag vet inte hur säker han är på att det är just... Han tror att han viker av på något av hållet. Det finns även något med Bohemia, att det finns något där också, att det ska kommit in någon person. Men det låter... Jag vill höra dig, dina tankar. Ja, i alla fall att han inte... Ja, alltså jag har väl alltid tyckt att trapporna är ganska farlig flyktväg. Nu tycker jag i och för sig att Luntmakargatan också är farlig. Den är lång och trång. Och man kan bli tillfångatagen där. Men trapporna är ju livsfarliga. Det är ju, där kan man ju bli instängd. Så att jag har inget emot den tanken att han viker av runt Makargatan. Den är kolsvart. Så jag är inte säker på att han springer upp för trapporna. Men det har ju varit också den officiella versionen verkligen i alla från första början. Men det är ju, Men det här är ju bara det här vi inte vet. Men man ser, ja, det är också varför såg man bara, ja, jag på säga, varför såg man bara en man springa, men det är ju faktiskt till och med Lisbeth och något annat vittne har ju sagt, det är några som säger de sprang dit, så det skulle ju kunna ha varit två personer och den ena sprang upp på trappan någonstans. Ja, är det så att vissa säger dem? Det är ju intressant. Ja, alltså, det är väldigt de sprang dit. Ja, det är klassiken här. De sprang dit. Det säger till mig Engström att han sa. Men Engström hade hört det från någon annan vittne, enligt Engström. Lisbeth säger ju det. Men det är mer, låter mer som ett antagande. från tror jag att hon pratar ju ganska snabbt om det här. Två. Man har sett folk stå och spana vid Västerlånggatan i Gamla stan. Ja, alltså Lisbeths utsagor är väldigt svåra att veta vad man ska tro på och inte. Ja. För att hon är, för det första är hon så van vid att dölja sånt som rör Olof Palme, för att, vilket jag förstår, för att man måste hålla media borta. Så. Media är jobbiga. Så hon har en instinkt att liksom, man berättar inte allting. Mm. Och sen så kan det vara det här att det här är farliga grejer att berätta. Jag tycker inte man kan klandra henne så mycket, utan det är, alltså det är klart att det inte har hjälpt till, men det kan vara begripligt, det kan vara, men det är polisen som skulle ha dyrkat upp det och media. Men vi har ju något vittne till här. Vi har ju Cecilia A som sitter i en bil, och också blir visserligen förhörd ganska sent, men 88. Men hon är också säker på att hon rättar till och med förhörsledaren när den missförstår vad hon säger. Hon säger nej, de var tre, de var tillsammans. Mm. Så att det finns några såna här, och det var det jag skrev i den där texten då 2011, att alla de här måste ha helt fel för att det ska stämma med det vi har fått höra. Och det är inte troligt. De kan inte ha sett fel allihopa på allting. Så att vi har helt enkelt inte ens fått veta hur det här gick till ordentligt. Nej. Och när då Christer Petersson 2017 framträdde och sa, vi kommer att lösa det här och jag har gått hopp. Och sen sa han det kanske 2018 igen också. Så vi tittar nu mer på mordplatsen, vad som hände. Då tänkte jag så här, det här låter väldigt lovande. Det kanske är just det här de har tittat på nu. Ja, det trodde jag med. Ja, att det händer någonting där som är en kontakt och som man kan sluta sig till saker från. Sen har vi också den här polisen som åker till sjukhuset. Är det Kristiansson? Kristiansson, va? Ja, jag är inte helt säker. Men. Som säger att han uppfattade så starkt att Lisbeth Palme vet vem det är. Så han ska bara åka och få veta vem det var. För han har förstått det som att hon har ju sett honom. Hon har ju träffat personen här. Och då inskärper hon, nej,
Nej, eller, vi var inte i sällskap, inte i sällskap med versaler. Så att det var, från början var det på något sätt, det var självklart att det var så. Första timmarna. Sen snabbt som ögat lyckas de ändra den här historieskrivningen. Ja, men där har vi något på Lisbeth också, att hon är väldigt uttrycksfull med vilka, och spekulerar här vilt, och det kanske var de som var utan, de som spanade utanför Gamla stan. Mm. Det kanske var, vad heter de, Ustasja. Alltså hon radar ju upp hans gamla fiender helt enkelt. Och det är ju, det är ju bara gissningar. Alltså det är ju ingenting man behöver. Nej precis. Men absolut, men någonstans i dagarna framöver här, alltså efter mordet. Mm. Så händer något. Hon går från att, alltså på mordnatten och dag ett eller dag två, så uttrycker hon ju och tänker högt och inte så noga med vad hon säger. Nej. Men sedan blir hon helt sluten. Och antingen har hon bestämt sig för, nej jag ska inte uttala mig, för hon kanske var chockad och sa för mycket. Eller så är det någon som har sagt till henne helt enkelt, du kan inte berätta det här. Ja, det kan, och det kan vara en kombination. Och det tror jag. Första tanken är att det är ett politiskt mord. Eftersom hon säger Ustasja, CIA, PKK, Sydafrika. Hon radar upp alla Olof Palmes fiender helt enkelt. Så att, tanken är ju direkt att det här är politiskt. Eller att det måste vara politiskt. Och att, jag tror ju då att hon vet där ungefär vem det är. Men när hon säger allt det där. Men hon radar upp dem som, hon säger ju inte så här, men jag tror att det här var ett fyllo. Alltså jag tror att det här var en knarkare som råkade få en snedtändning. Det säger hon ju inte. För att det är så osannolikt att en knarkare får en snedtändning och skjuter Olof Palme. Så att det är inte det första man kommer på ens om man ska hitta på någonting. Utpekandet av Pettersson är också någonting värt att ta upp. Det är alltså att precis när Pettersson är vid utpekningen, så det är åklagare Jörgen Almblad, han säger till att börja med, så gör han misstaget att han, eller misstaget kanske är medvetet, men han säger till Lisbeth, de personer du ska få titta på nu, en av dem är den misstänkte och han är en alkoholist och missbrukare. De andra är poliser och brandmän. Så att det skriker ju att det här, de hade inte ens behövt, så det räcker med att det står en person. Och bara, men, och sen, någonting som hon säger när hon pekar ut Pettersson, tycker jag är väldigt värt att ta fasta på. Hon säger, det är nummer, vad det nu är, 9 eller vad det är. Det är den personen, Pettersson. Det stämmer in på min beskrivning. Säger man så, när man ser sin döda makes mördare. Han kan det vara, för han stämmer in på min beskrivning. Som att hon har, ja men... Som att hon har en mall som... Jo men det funkar ju. Det var ju det. Jag sa ju att han såg ut ungefär. Att han var mörkt. Nej, man säger väl. Han är det. Det var han. Och så blir man chockad. Och det blir Men hon bara. Nej, ja det. Det säger ju någonting om att hennes trovärdighet liksom. Jag tror att det där beror på att hon vill inte ljuga. Hon är också... kunnig i psykologi och så. Så att hon vet någonstans att man kan inte peka ut så här med säkerhet efter så här lång tid. Dessutom är det inte han. Nej. Det är en komplikation. Men för att inte så att säga, jag tror att hon tänker så här. Jag har gjort mitt. Det här ska polisen lösa, inte jag. Och så sitter hon dessutom i en rävsax. Hon kan inte hjälpa till. Hon får inte. Hon vågar inte. Vad det nu är. Men om jag säger så där, han stämmer på min beskrivning. Då har jag gjort mitt. Förvisso. Men sen är hon ju helt säker. Och understryker ju hur helt 100% säker hon är i rättegångarna. Ingen tvekan. Nej, då är det ingen. Då tycker jag ändå. Alltså hon säger man inte... Nej, men det här är ju olagligt. Om det vi tror stämmer, så är det är ju vansinnigt. Ja, det är klart. Alltså det har inte gått. Det har fått ett lås på det här mordet. Först satt det där i 30 år. Man var en förfärlig människa om man ifrågasatte Lisbeth Palmes vittnesmål. Därför att hon hade pekat ut.
till och med poliserna ansåg, många poliser ansåg att det var så. Och det var en skymf mot henne att ifrågasätta detta. Och sen plötsligt är det Stig Engström och då gäller inte hennes vittnesmål okommenterat. Ingen kommenterar att, ens har, att vi har bytt spår. Men det är det som har gjort att det här satt fast. Det gick ju inte att lösa Palmemordet så länge hon hade... Det gick inte ens att försöka. Varken medialt eller polisiärt. Så det var förfärligt att det blev så här. Som åklagare Anders Elin får frågan i tv-programmet Norra Magasinet eller vad det med Bornäs. Det här, han frågar liksom om rekonstruktion och så, nej, det har, och så säger Anders Elin någonting. Nej, alltså det var inte på tal om att ens fråga henne. Nej. Och även det var någon dagbok, Palmes dagbok som någon, just det. Då frågar Borgen, har ni letat eller hittat den? Men nej, nej, vi ska inte besvära dig, fru Palme. Ja. Så har det varit. Så var det verkligen. Och det fungerade. Och här sitter vi nu och håller på efter 35,5 år. Har inte egentligen kommit någonstans. Och det beror på det här. Det var snillrikt för den som ville dölja vem som gjorde det här. Det funkade. Någonstans så känner jag att man kanske inte ens kan skylla på utredarna, för att de har ju fått sin information från Säpo. Det är ju där den riktiga informationen har funnits eller finns. Och de får bara nöja sig med det som levereras till dem från Säpo. Och sen får de jobba med det. Och de har ingen Lisbeth som de kan prata med. De har ju bara det här. Ja, men, men man kan ju gå baklänges ändå. Även de kan gå baklänges och säga så här att ja, när någonting har hänt här som vi inte förstår oss på. Det har varit ett möte här. Vi har en person som kan lägga armarna om Olof Palme. Vad är det, en särskild sorts person som kan göra det, antar jag. Alltså då också de kan ju på något sätt ställa rimlighetsfrågor till materialet som finns. Och vara mycket öppnare än de har varit. Sen har vi också vad som händer utanför biografen som jag har intresserat mig mycket för. Det kan ju inte heller, alltså det måste ju också beaktas i det här. Vad är det som händer utanför biografen? Vilka är de som har setts där? Och det måste man också ta med. Men vilka menar du nu? För paret Palme och Mårten och hans flickvän. Dessa fyra personer går ju bort en bit och ska snacka, säger att de ska prata lite om filmen. Och Palme kollar i den. Men vilka menar du? Vilka menar du? Dels är det de här grannmannen och de där. Men de har jag inte riktigt brytt mig om så mycket. Men det jag framförallt tänkte se mig för är de här två vittnena som finns hos Lars Borgnäs i hans böcker. Gun och Katrin heter de. De finns också som förhörda i Pettersson-utredningen. Men i Borgnäs gick vidare med det där. Det är alltså två personer som oberoende av varann har sett en man närma sig Palme utanför bion. Efteråt. Går fram till honom och ser ut enligt vittnena som att, enligt ett av dem i alla fall, som att han, Palme blir rädd av vad han säger. Inte av honom nödvändigtvis, utan det han säger. Han säger något. Hon vill gå fram. Hon till och med vill säga, hon vill gå fram och säga till honom att kan inte Olof Palme få stå här i fred ungefär. Men då blir hon bortvinkad av Lisbeth så här och vinkar avvärjande att det här är inga problem. Jaha, får hon få frågan, kan inte det här vara sonen då? Ja, det kan det vara om sonen har paletå, alltså rock. Och sonen hade inte det på sig. Den andra, eller om det, jag kan inte exakt säga vem som säger vad, men ett av de här två vittnena säger att hon tänker när hon sen morgonen därpå hör om mordet att hon tror då att det kanske var sonen eller någon släkting som säger, vad sorgligt att det sista som hände var ett gräl, vilket just antyder att det var någonting upprört där. Så att de här två vittnena är väldigt bra, intressanta, och där händer någonting. Någon finns där. Och om man lägger ihop det med andra vittnen som har sett bilar utanför biografen som ser ut att vara officiella bilar och sådär.
Walkie-talkie-personer, walkie-talkies inte minst, så får man ihop något intressant. Och till saken hör, och det här har väl Borgnäs skrivit i sin bok om det, en iskall vind drog genom Sverige. Eller en iskall vind heter den kanske bara. Jo, nej, det stämmer. En vind drog genom Sverige. Just det, alltså fortsättningen på det där är ju oerhört fascinerande. Det vittnet, en av de två kvinnorna som står där och ser någon gå fram mot Palme efter bion, jobbar på en myndighet. Hon berättar om det här på jobbet, vad hon har sett, för sin chef som känner Solveig Riberdahl som då var riksåklagare. Så hon berättar om det här för sin vän Solveig. Om jag nu minns det här, men det, andemeningen är rätt. Det kan vara någon detaljfel här, men man får kolla i boken så här. Solveig Riberdahl får veta det här av den här myndighetschefen. Varpå Solveig Riberdahl ringer till det här vittnet, om jag inte missminner mig, och säger, det där kan du glömma ungefär, va? Det här har du inte sett. Det var inte så här. Jo, men jag har sett det, säger hon. Och så säger hon någonting så här, tänk på änkan eller någonting. Alltså, ja, det där är skakande. Det är så att man nästan inte tror det när man... Jag menar, det liknar det som ska kunna... Någon har sagt någonting om ska ha sett Palme bli upptryckt inne på bion, alltså mot väggen, inne i bion, av den personen som jag har tappat namnet på, som sitter och pratar med Lisbeth. Det är känt, det är liksom, det har han ju själv uttalat sig om, att de sitter och snackar inne på biografen, alltså innan filmen börjar. Ja, men det är Björn Rosengren. Ja, men efter bion, jag vet inte vad det är, om det är ett rykte. Nej, men det här måste vara utanför. Inne på bion har jag inte hört något. Nej, det låter ju... Ja. Ja, alltså jag tror inte att det är någon som är inne på bion. Nej, okej, men då är men det inget. Men det kan vara det, det kan vara det. Det kan vara så varmt. Ja. De som tittar nu, jag tänkte bara, de som tittar undrar vad jag håller på med, så är det jättevarmt och skvavt så. Det finns andra vittnen inne på bion som säger att han är väldigt lik han som är inne på biografen. Men någonting, oavsett det här, för, om vi ska försöka vara inte spekulativa, så någonting händer där. Det är helt klart. Det är inte en slump. Nej. Alla verkar ha varit och sett den här filmen den här kvällen. Ja, Robert Gustafsson. Ja, jag undrar hur många platser de har där inne. Ja. Okay. Det var väldigt många där. Och det var en film som det talade så mycket och det var fullsatt. Det var inte bra tydligen där. Eller? Nej, och på den tiden gick man tydligen på bio en fredag på en svensk smal film. Det tror jag inte skulle hända idag. Men många som jobbar i staten och journalister och skådespelare och andra. Det var verkligen mycket folk. Det är en intressant bio också för att Grand. De visar ju lite, även idag, jag tror det var samma då. De visar de här lite mer... Det är ju inte Hollywoodfilmer de visar, utan nej, de visar nej, det var kulturella filmer, småfilmer och utländska. Alltså, Men en annan intressant sak som jag har funderat på då när det gäller den här mannen som går fram till honom utanför bion. Jag vet inte vad det där handlar om förstås, men jag tror att det är viktigt. Det är att om man ställer sig utanför en biograf en kväll klockan när bion slutar, eller flera biografer, flera filmer slutar, så det väller ut folk. Det är väldigt svårt att se någon, alltså identifiera en person. Man ska prova någon kväll, alltså. Det är, man ställer sig och tittar när de kommer ut. Det är svårt att hitta vem man letar efter.